Speciella funktioner del 1, Besselfunktioner. Det finns massor med speciella funktioner. Wolfram, i hoppas att det inte stämmer med. Han tycker att Bessel, ortogonala polynom är alltid på modet. Men vad är en speciell funktion? Det är de som har namn kan man säga. Motsatsen är en elementär funktion. Det finns en noggrann definition av det i matematik. Men för oss är det funktioner som vi är bekanta med. Medan speciella funktioner de måste jobba lite för att bli bekanta med. De uppfyller typiskt någon, någon ODS som vi är intresserade av. Men här är en ODE som vi också kanske är intresserade av. Vi vet hur vi ska lösa den. Men betyder det att alla sådana ODE är lösta? Nej, vi vet ju inte om integral PDX är en känd funktion, så jag är inte säker på att vi kan uttrycka det här explicit. Men det är klart, att man kan be en symbolbehandlare om det direkt. Här har vi elektrodynamik. Vi tar en dielektrisk vågledare som leder en elektromagnetisk våg. Brytningsindex N1 här inne och ett brytningsindex N2 här ute. Vi antar att permeabiliteten är den som är i vakuum. Vi antar att vi har relativa permittiviteter relativt vakuum, som inte är 1, det vill säga vi har brytningsindex. I en metallisk vågledare så skulle den yttre vara 1. Det här är väldigt viktigt, fiberoptik, till exempel pc 2009. Om vi antar inget vinkelberoende så får vi efter variabel separation, dd rå, där rå är cylindriska radien, så får vi konstanter gamma och beta, som kan uttryckas i Epsilon, som var kvadraten av brytningsindex. vinkelfrekvensen, hastigheten på vågen, som kan vara ljushastigheten här, och vågtalet. Då ser vi att z-komponenten för det elektriska fältet uppfyller de här ekvationerna. En för innanför och en för utanför. Lösningen här kallas Besselfunktioner. funktioner Den innanför kallas j 0 Där gamma är den här konstanten. Det är alltså kvadrat där och inte kvadrat där. Medan beta är den konstanten med en annan funktion, k 0 Bägge de här är Besselfunktioner. funktioner j bessel funktionen och k Besselfunktionen. funktionen man matchar nu fältkomponenterna. Man måste ha ett randvillkor vid övergången. Som är att fältet måste vara kontinuerligt. Beroende på vilken komponent det är så kan det vara relevant att det inte är en kontinuerlig derivata. Besselekvationen i allmänhet ser ut så här. Den ser inte så komplicerad ut. Ny är en parameter. Till att med kan vi anta att det är ett heltal. Ny är lika med noll var ekvationen vi hade nyss. Vi kan använda Frobenius på det här. X lika med noll är en reguljär singulär punkt. Det visar att om man transformerar till 1 genom x så är oändligheten, som då är w lika med noll, en irreguljär singulär punkt. Så det här är inte i den allmänna hypergeometriska klassen som vi kommer att prata mer om. Men den kan betraktas som ett singulärt specialfall av det som är konfluent hypergeometrisk. Startekvationen blir i alla fall r kvadrat minus ny kvadrat lika med noll, som är lätt att lösa. Till exempel om vi tar att ny är heltal plus en halv så skiljer det här med heltal. Sätter vi ny lika med noll så har vi det enklaste fallet. Då får vi den här rekursionsrelationen som vi löser så här. Vi har alltså ett ramvillkor a0 och vi får nollte j bessel -funktionen. Som en hyfsat enkel oändlig teljerserie. Vi kan trunkera den här, så förut hade det oändlig här. Nu kan vi trunkera till stora n. n lika med 5 ser den ut så. n lika med 10 går den upp hit. Och för oändligt n så konvergerar den. Den övning. Så det här röda här är J-bessel-funktionen. Det ser ut som en liten blandning mellan en exponential avtagande funktion och en svängande funktion, som är sinus. Vi vet att det kommer att finnas en annan lösning enligt den här regeln, att de två nyna skiljer med ett heltal. Och den lösningen ser ut ungefär så här, men det visar sig vara praktiskt att definiera en viss kombination av den här och den förra lösningen, som kallas y 0 Den går mot minus oändligheten för x går mot 0. Inte oväntat att det blir en logaritm. Vi vet det redan från reduktion av ordning i enkla Exempel på ODR. För allmänt ny får man de här rekursionsrelationerna. Den här summan. Men om ny är allmänt, vad är så fall en icke heltalig fakultet? Du vet säkert redan svaret. Låtsas att vi inte vet det. Hur skulle du kunna upptäcka vad svaret är? Utför den här integralen med elementära metoder. Det blir 1. Utför den här integralen med elementära metoder. Och så tänka efter lite, att den här blir 0. Svaret blir 1. Fortfarande inte så särskilt kul. Men vi tar t kvadrat här. Så gör vi partiell integrering en gång till. Så får vi två här. Och Fortsätter vi så här så kan vi i allmänhet se att vi får en fakultet. Så för n minus ett så blir det det här. Nu kan man fundera på vad som hända om en inte var ett heltal. Då definierar vi den här integralen som gammafunktionen. Det är alltså tilldelning. Högerledet är bara ett namn. Man kan till och med göra det här för komplexa tal. Vi komplexifierar x så blir det z. Därför kan vi ersätta de här fakulteterna vi hade där med gammafunktionen, Även när ny inte ett heltal. Det lustiga med CoreAtt verkar göra det till och med när det är heltal. Men tanken är att det ska bjuda in till den här generaliseringen sen när det blir icke heltal. Så det gäller alltså för vilket ny som helst, till exempel en tredjedel. För nu är lika med heltal plus en halv skulle vi kunna behöva en logaritm, men det visar sig inte behövas. För nu allmänt har vi linjärt oberoende nu och j nu. Så vi behöver inte oroa oss för logaritmen. Det är alltså generiskt, inte något specialfall här, eh, till exempel noll som vi pratade om tidigare då vi behövde y-noll som den andra lösningen. Gammafunktionen funktionen kan i allmänhet användas som integralhjälp. Vi upptäckte den så att säga, att vi ville ha en generalisering av fakulteten. Men vi kan använda den för många andra saker, till exempel utför den här integralen. Den är uppgiften med QARY. Jag tänkte inte berätta om det i detalj, men titta gärna på den här lösningen om du är intresserad. Svaret blir roten ur 2Pi. Det här är relevant till exempel i statistisk fysik. funktionen har genererande funktion, precis som Luchan-polynomen. Och från den kan man, precis som där, bevisa en rekursionsformel. Så det finns massor av användningar, slå gärna upp på Wikipedia sidan för Bessel-funktioner. Vad var Friedrich Bessels motivation för att införa Bessel-funktionerna? Han var väldigt intresserad av astrofysik. Så det här är en galax, NGC4414. Och om vi inför ett cylindriskt koordinatsystem, Z axeln och R radien från axeln. Stora R galaxens radie ungefär. Då kan man räkna ut den Newtonska gravitationspotentialen. Och den här typen av fråga i astrofysik var något som Bessel var intresserad av. Faktum är att man kan skriva en formel med två Bessel-funktioner. Och beroende på Z och lilla r ges som en sån här integral. Som beskrivs i den här artikeln av John Conway som är affilierad med Grimstad i Norge, 40 mil från Karlstad ungefär. Så det här är en bra övning att försöka göra sådana här integraler. Det diskuteras i McQuarrie, Och det här integralen går att uttrycka i termer av en annan speciell funktion. Är du väldigt intresserad av den här typen av fråga så en skiva som roterar differentiellt, alltså olika fart på olika ställen, som en riktig galax gör. Damm i det här sammanhanget betyder bara trycklös materia i astrofysik. Så läser gärna den här artikeln av Neugebauer med samarbetspartner. Neugebauer är expert på integralbart system i allmän relativitetsteori. Så det här är en lösning till Einsteins ekvationer som ska försöka kopplas ihop med den här typen av diskussion i Newtonsk astrofysik. Men det var bara ett exempel. Så Det finns jättemycket speciella funktioner. På min utbildning använde jag Abramovic och Stegon som nu finns gratis här, lagligt. De här sajterna börjar bli mer praktiska än den här gamla referensen, men det kan vara bra att kika på den ändå för att se vad som finns. Det finns gammalfunktion, Bessel-funktion. Hankel, en komplex linjär kombination av Bessel-funktioner. Vi kommer att prata mer sen om polylogaritmer, elliptiska integraler. Vi kommer nämna teta funktioner weierstrass funktion, samt klotutfunktioner som är relevanta i i till exempel i kvantfysik. De är proportionella mot associerade eller Där Det kommer vi återkomma till i speciella funktioner del 2. Men rent allmänt kan man säga att för ODR, har vi en fokus ode som bara har reguljära, singulära punkter, så tillåter vi komplexa lösningar som är naturligt om man vill kunna lösa en annan Så det är bra att först åtminstone tillåta komplexa lösningar och sen se om man vill göra en reell restriktion på det. Så hamnar alla de här i den hypergemetiska hinken. Om man har tre reguljära, singulära punkter Riman visar att man kunde alltid välja om det var 0, 1 och oändligheten. På Rimansfären är oändligheten som nordpolen. En en stereografisk projektion. Jag är intresserad av det, så slå det här. Så många funktioner passar i den här hänken som Luchander. Men är Bessel-funktionen en hypergeometrisk funktion? Svaret är ja. Så om man tar singulariteten i 1 och flyttar den till oändligheten, så den flyttar ihop men konfluent med den i oändligheten, så blir den irreguljär singularitet i oändligheten. Och så är besselfunktionen funktionen den har en irreguljär oändlighet som jag sa tidigare. Man kan visa det med en avbildning w1 genom x. Kollar vi w lika med 0. Så besselfunktionen funktionen är inte riktigt en hypergeometrisk funktion om man definierar den strikt så här. Men den passar ändå i den här hinken om man breddar hinken lite grann så att säga. Det finns också något bortom hinken. Så har nu funktionen uppfyller den här ekvationen. Den har fyra reguljära singlar punkter. De förra tre plus en ny som vi kan kalla a. Det finns en allmän teori för dem, men den är fortfarande under utveckling. Så i den här boken, som du kan låna mig om du vill, så beskrivs en förenad teori där man inför ett begrepp som är S-rank. Det är en slags storhet som är invariant under konfluens. Så man får ett flödesschema för att klassificera speciella funktioner som har ett begränsat antal reguljära simulära punkter, men som är mer allmänna än Riemanns hyperimetriska funktioner, som givetvis infördes av Euler.